Välkommen till en ny video. Den kanalen som är ny. Idag ska vi köra lite chokladchallenge. Som ni ser jag här. Har lite olika sorter. Ja. Så har... vi börjar väl sätta igång. Ja. Okej, Ludde. Vi får prenumerera på den här kanalen. Och där var den inne! Okej, Ludde, då får du gissa. Ja, vad tror du det är? Switch nut. Oh.